Roberta. Vardın. Måste gynna. Kolla Altan Hüseyin, Altan Hüseyin. Gör på vår. Çitar. Läser henne på min. Atar inte Saki mai fort. Orta, și drejtul. Hai, pleacă și. Jaha, Arlen ha. Arlen. Vart han har skrivit sånt här med ki? Var det inte på så här bak eller vad? Ja, han var ju med sen. Aj, du ser mat. Jag går med chun raikan. Kis går sam i sista. Çarşı. Månen axel sen in bjäsos ni kamen. Сел я на чимся стразосим. Сел я опил. Я пи бицикlos. Vad sa familjen bara?